Tja, Joakim Rössen här. Idag har vi match mot Rögle, så vi tänkte att ni skulle få följa med och se hur det ser ut under en dag i omklädningsrummet. Så vi bara hänga med. Och så här kommer man in, så är köket. Och sen så har vi lite bord och soffa där de kan sitta. Här där de byter om i träningskläderna. Här inne har vi naprapatrummet. Vi kan få behandling och så är duscharna här inne. Ett litet kallbad. Vi fyller upp med vatten och is. Och sitter och plågar sig. Brorsan han klarade 50 sekunder igår. Sen flög han ut. Sen har vi omklädningsrummet. Vem är slarvigast? Ja, Linka, skulle jag säga. Ja, Rösund utsåg dig till omklädningsrummets slarvigast där. Vad har du för kommentar till det? Oj, det vet jag inte var jag fått det ifrån. Det måste ha fått av bakfoten. Jag har jäkla bra koll på alla grejer, så det stämmer inte. Vi går in i våra igen. Så här inne har vi tvättmaskiner och skrivbord och extra hjälmar. Det här man spenderar mest tid. Tvätt och sådär. Kan berätta hur en arbetsdag ser ut? Ja, men det är ganska olika. Men vi kommer väl hit och är det någon slip kvar så tar man det på morgonen. Och annars är det fylla vattenflaskor och vicka handdukar, ställa fram allting. Och sen så när grabbarna kommer så är det ner och ställa fram vid isen så att de har vatten och så där. Sen är det bara att packa upp allting där nere, ta upp det och sen börja tvätta alla träningströjor och svettkläder och handdukar och gör klart för nästa. Är det något annorlunda när det är en matchdag gentemot en vanlig dag? Ja, då blir det lite mer. Ja. Då ska vi fixa med bortalag, det brukar Dava mest göra. Och så att de har allting som de ska ha. Och sen så hänga fram matchtröjor. Ja, det är lite mer att göra, men ja, så att det är väl typ det här vi gör inför en matchdag då. Ska jag dammsuga och fylla lite vattenflaskor sen. Men kanske inte så kul att filma. Sen är det match. Ja, sen är det matchvärmning och sen nedsläpp. Hoppas på ett jävla drag och 3 poäng bara.